Ramsarv och fjärden. Det glittrar för stort och för smått. För träkåken uppe på söder, men även för konungens slott. Det porrar i fiskrika strömmar, det valsar i Mälarens famn. Det skymmer och skänker och strömmar, sjungandes sjöstadens namn. Kom igen nu! Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrad i ungdomlig grönska, öarna stad i gul. Av städer jag känner i världen är du den stad som fått allt. Genom Mälarets kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Genom Mälarets kärlek till havet, en blandning av sött och salt. Oh yeah! Wow! Tack för den applåden, den värmde. Välkomna hit till det femte programmet i serien Allsång på Skansen, sänt här från Soliden i Stockholm. Det gäller er som sitter hemma vid TV-apparaterna i hela Skandinavien, vet vi idag. Och det gäller er som sitter här framför scenen. Och till er vill jag också säga tack för förra tisdagen, när det spöregnade och ni ställde upp som ni gjorde. Och många tv-tittare har frågat mig, hur kan ni hålla igång där uppe trots att regnet bara öser ner? Och här är svaret. Vi samlar breda leenden och inte sneda leenden. Det ska vara leenden som gör en god och glad. Jag menar glada leenden, inte god och bada leenden. Det ska vara leenden som får oss att må bra. Så reste jag med tunnelbanan Farsta in till stan för att samla några leenden. I början utan dagen jag såg bara nötta leenden och tv-trötta leenden. Det var leenden som bara musslor har. Det var omöjliga leenden, det var ordförliga leenden. För en samlare just inget att ha kvar. Nu tycker kanske ni, hallå, att jag som samlare är svag. Men det är svårt att hitta dem, försök väl vara någon dag. Det ska vara härliga leenden, riktigt härliga leenden. Det ska vara leenden som finns här inom oss. Inga färdsvara leenden, utan spontana leenden. Det ska vara dela med sig leenden förstås. Kära vänner, får jag be om en varm applåd för vår eminente kapellmästare och arrangör Kjell Öhman och hans orkester. Och för vår underbara sånggrupp Plus. Ni tycker kanske ni, hallå, att jag som samlare är svag. Men det är svårt att hitta dem, försök själva någon dag. Är ni med? Ja! Är ni med? Ja! Det ska vara ärliga leenden. Vi har riktigt härliga leenden. Det ska vara leenden som finns här inom oss. Inga världsvara leenden, utan spontana leenden. Det ska vara det han med sig leenden förstås. Vad var det? Ra-la-la, ra-la-la, ra-la. Ba-ba-la-la-la, ra-la-la. Inga världsvara leenden, utan spontana leenden. Det ska vara det han med sig leenden förstås. Vad jag sa? Smile. Oh yes. Woo! Vilket tryck det är uppe. Folkens jubel. Yeah!
Ja, och jag tror att det är tänkt att vi direkt ska gå på en med en allsång, nämligen Ska vi dansa Schottis, som ni hittar på sidan 62. Det är mycket i programmet idag, men jag tycker att det är en bra början. Är vi överens, Kjell? Okej! Ska vi dansa schottis, ska vi dansa vals, kom och ta en sväng, det skadar inte alls. Eller vill ni kanske, eller följa med, hem och plocka körsbär i vårt körsbärsträ. Växan pojkar, ska ni vara med, ska vi ta en sväng på jorden här bredvid. Om ni inte skulle vilja det, kom ta med oss hem till våran körsbärsträ. Ska vi plocka körsbär, röda kyssebär, plocka dem försiktigt, annars blir solen besvär. Eller vill ni kanske, eller följa med, bort och ta en sväng på skogen här bredvid. Hejsan pojkar, ska ni vara med, ska ni plocka kyssebär, kyss till för det. Om ni inte skulle vilja det, kom och ta en sväng på skogen här bredvid. Vi ska dansa schottis, vi ska dansa vals, vi ska dansa med. Och det som gjorde att vi klarade oss igenom det bedrövliga regnandet förra gången, det var ju vår allsångsdevis, den kända allsångsdevisen. Jag möter folk på stan nu för tiden som kommer en äldre dam faktiskt med hatt och sån där hatt som man har pinne i. Och så såg hon mig och sa, och så lite tango. Fråga om jag njöt. Hur går den, Mats, ett akkord? Kärlek. Nej! Ja, det var den där tanten som fick mig att ändra uppfattning om det hela. Kunskap! Och där står de här fågelholkarna igen. Som är turister. Hur många var det som var turister här? Ja, det är klart de undrar vad vi gör. Naturligtvis. Nu har ni förstått, vi tar den en gång till. Okej, Mats. Kunskap! Och så lite tango! Jag hörde talas om en bonde uppe i Sundsvallstrakten som hade köpt sig en gris. En stor gris. Och då sa grannen, men hur kan du ha en gris? Sa han, jag menar, du bor ju i en etta. Vad ska du ha den? Jag har den i sängen, sa han. Ja, men hur gör du med doften? Ja, han vänjer sig nog. Det är väl en positiv inställning, va? Ja, det är bra. Och vi går vidare med Schulzel Wengs och Karl Everts. Säg det i toner, sidan 68. Nu vill jag höra vacker sång. Jag för dig en liten sång vill sjunga som den första rång, när som mötet oss förde tillsammans. Jag är vågad dig att gå, dig med jag alltid kärlek på. Nu ditt svar reses fin i dina ögonblå. Men säg det i tonen och inte i ord. En stämma kan lätt bli av ord. Din sång är emot den för mig här på jord. Ett klingande kärlek. Yeah.
som en vacker sommardag ger sig livet ännu för oss båda. Räck mig dina händer små och låt mig äntligen förstå att du aldrig, nej aldrig till mig ska gå. Kom igen nu. Men säg det i toner och inte i ord, min stämma kan lätt driva ord. Håller du med om det? Som där moden för dig här på jord, ett klingande kärleksakord. Då känner du jag ligger av hans länge hos dig och dig, så ska du spåra en smekande melodi däruti. Säg det i toner och inte hjärta. Det är så vackert, ni sjunger så vackert, jag säger bara. Och nu ska jag presentera en flicka som kommer från grannlandet. Det är en stor kär glädje för mig att presentera Bettan från Norge, Elisabeth Andreasson. Välkommen. Lasse, hej, hej Lasse. Men du vet, jag heter ju inte Andreasson längre. Jag har ju gift mig. Ja, du har gift. Förlåt, förlåt. Vad heter du nu då? Andreasson. Han hette Tor Andreasen. Kan du tänka dig? Väldigt enkelt. Ja, det var enkelt, ja. Och så fint du är klädd. Tack. Va? Hörde jag, hörde jag en applåd eller? Berätta, vad är detta för folkdräkt? Det är en norsk folkdräkt som heter bunad. Och den kommer ifrån ett län som heter Sunnmøre fylke, där min mor och far kommer ifrån. För man får inte lov att använda dem om man inte har en stark anknytning. Och det kan man ju säga att jag har. Ja, verkligen. Den är helt handsydd. Det finns inte en enda. Det var en äldre dam på 75 år som sydde den på 8 månader. Det är allt det här. Fantastiskt fint. Så det är ganska mysigt. Och vad är det för melodi vi får höra? Vi får höra, jag tror den kom på andra plats i Eurosong faktiskt. Ja, jag ska ju säga att den är ju faktiskt inte ny för oss i Sverige. Definitivt inte. Det är jättemysigt att få lov att komma till Stockholm och Sverige och få sjunga i evighet. Ja. Varsågod. Tack. Men,
Att de vill att du flyttar tillbaka till Sverige, eller hur? Ja, men jag känns som jag är liksom både och, ja, hela så, tiden. Det är så nära. Ja. Det är så kort väg. Det som gör mig så glad när jag ser dig, det är att jag vet, vi har turnerat många gånger ihop, och det är att du är, det finns en man som jag kan kalla det här för, och det är nämligen Benny Andersson, som jag anser är en spelman verkligen. Och du är en spelman också. Tack så roll, Lasse. Han spelar nämligen gitarr och kontrabas. Och vilken tid på dygnet som helst när man säger ska vi spela. Ja visst, ja, förlåt. Ja. Jag är alltid med, det är kul. Det är härligt med musik och jag älskar musik. Vad gör du nu i Norge? Du, jag har faktiskt haft premiär på en One Woman, en kvinnas show. Mm-hmm. One Woman show som de kallar det för i USA. Med bara två musiker och jag, och det är väldigt personlig liten musikalisk timma. Var då? I Sandefjord. Sandefjord. En och en halv timme söder om Oslo. Har ni över så passa på att gå dit. Här har du ditt allsångshäfte. Ja, tack. Och du har valt, det är nämligen så att vi skickar allsångshäfterna till våra gästartister. Så får de välja ut en själv. Ja. Berätta vilken du har valt. Jag har valt en liten underbar text av Astrid Lindgren och musik av Jo Riedel. Alla barns favorit, och det har blivit de vuxnas favorit också. Jag gör så att blommorna blommar. Sidan 39. 39. Sjung med. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart på sommaren och gör lite somrigt. Då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar. Jag gör hela bohagen grön. Salor som frid.
kan få det lite inne. Jag hittar en kör. Nu ska vi se, kom igen. Jag gör sedan nya på träden och småfågelbon här och där. Jag gör lite vacker om kvällen, för jag är en alldeles skär. Och smultran det gör jag åt barna, för det tycker jag de ska få. Och andra små roliga saker som passar när barnen är små. Och jag gör så roliga ställen där barnen kan springa omkring. Då blir barnen fulla med sommar och benen blir fulla med spring. Underbart att ni var på plats. Ja, så flott att ni stod här. Ja, kära vänner, jag tar mig upp på scenen igen. Om du klarar av att backa med din kamera, har du sett vilket show han har? Ge honom en applåd. Backa baklänges. Nu kommer jag. Sådär. Men det går inte att backa framlänges nu. Då var du snabb. Ja, det är en härlig visa det där. Tack Astrid, tack så mycket. Och jag vet inte om ni kommer ihåg att förra året så överraskades jag av Anders Berglund och Håkan Enqvist som gav mig Skaps Sven Paddock-stipendium. Och det har gjort att vi har pratat lite här lite om det här med att skriva musik under veckan. Och det svåraste tycker jag är när man komponerar musik, när man för första gången ska spela upp den. För jag är livrädd att någon säger, ja det var en trevlig låt, hur den har hört förut. Och så har man suttit då på kammaren i flera veckor. Och det händer med en sak. Det är alltså väldigt lätt att glida in på någon annan melodi. Tänk så mycket musik som spelas. Och att glida in på någon annan melodi, som sagt, väldigt lätt. Jag hade skrivit en sommarvals. Sommarvalser är... Det är svårt. För att skriva en vals som låter som en annan är ganska lätt faktiskt. Men jag skrev den och den kom på Svensktoppen. Då ringde André Walter mig. Den kände dragspelaren och musikförläggaren. Och så sa han, hur är du den här... Valsen du har skrivit som ligger på Svensktoppen, den har faktiskt jag skrivit så. Och eftersom jag respekterade honom oerhört mycket så sa jag, då ordnar du det här med Stim så att rättigheterna går över till dig. Ja visst då. Och så gick det en månad, så ringde han mig och sa, hör du den där valsen? Ja, jag skulle inte ha rört det där. Det är inte jag heller som har skrivit den. Nu är det dags för mig att presentera en annan av våra nya traditioner här uppe, nämligen Hemliga prylen och Karin Dahlberg från Skansen. Hej Karin. Hej. Får jag fråga dig vad du har för klädsel på dig? Ja, så här ser jag ut när jag är lärarinna i Väla skola här på Skansen. Mm-hmm. Du är alltså klädd som en sträng lärarinna var på den tiden. Ja, inte så sträng. Man har ju hört när man ser du så sträng. Fantastiskt fint. Ja. Och du har med dig gåtan från förra veckan, den hemliga prylen. Den såg ut så här. Jag gissade, det är två små pinnar här framme. Jag gissade på att det var en kam till Uffe Larsson. Men du berättade för mig att det är en... Det är en hartass. Hartass. Som du också gissade på. Ja, jag sa på. Faktiskt hartass. Och den användes till... Jo, den användes till... Och då tänkte jag visa, i Väla skola när vi har skolprogram där så har barnen... De skriver på griffeltavlor som man gjorde för 100 år sedan. Och då skrev man med griffel. Men man behövde någonting bra att sudda med också. Och då kunde man till exempel använda en hartass. Man kunde använda trasor också, men... En hartass var utmärkt att sudda med även på svarta tavlan. Så fint. Ja. Stackars hare, sluta sitt liv. Som hartass. Ja, vi har hittat en vinnare ibland väldigt många svar som vi fick in. Jag vet inte hur många vykort det kom. Och kanske är det då äldre människor som har
varit med om det här en gång i tiden? Hur gammal är den här traditionen? Det vet jag inte. Nej. Men man, ja, för 100 år sedan och bakåt. 100 år sedan, då tror jag inte de var med och gjorde det. De som skickar korten idag. Men de känner säkert till det här. Vi har fått en vinnare. Vi har dragit en vinnare som heter Cecilia Karlsson från Kolmården. Och ja, Cecilia där hemma, eller om du är här, grattis. Och hon har vunnit 2 stycken nya vattenpass. Det är nämligen Water Festival på gång. Och så har hon fått vattenfestivalens rabatter då på mat och dryck på festivalområdet. Och mycket, mycket mer. Stockholmskortet, allsångsskålen är vackra ifrån Stockholms glasbruk på Skansen. Skärgårdskortet och ett allsångshäfte. Grattis. Och nu kommer då du att förevisa den nya hemliga prylen. Vad är detta? Är det en svart Karl Johan svamp? Det var märkligt. Kan det vara en sån här trissamma som man lekte med att man snurrar? Du ser bara hemlig ut. Ja. Du vet. Är det läder här? Ja, det är det. Det är läder i vad jag då antar ska vara botten. Ja, det är botten. Och så kan man då snurra. Ja, den har säkert varit med i bild nu. Så, ni som har kommit på det här, skicka ett vykort till oss senast på fredag. Vi har det. Allsång på Skansen, SVT Nöje 10990 i Stockholm. Och märk vykortet med hemliga prylen. Tack ska du ha för att du ville komma hit. Tack. Tack. Ha en trevlig sommar. Tack så mycket. Jag har lite gott om tid just nu, har jag fått reda på. Ja, det står en person med en klocka där och vinkar åt olika håll. Och jag tänkte att jag skulle berätta. Jag nämnde ju för er att Robert Wells hade fått ett barn. Och jag hörde om en kvinna som skulle föda barn i ett torp i Dalarna. Och hennes man var i skogen och arbetade när barnmorskan kom. Och hon hade en pojke förut, en liten kille som de inte kunde bara låta gå vind från. Så han fick vara med där vid förlossningen. Det var väldigt spännande, han stod där. Och allt gick bra och så föddes då det lilla barnet. Och barnmorskan daska bebisen i rumpan som började skrika. Och då sa den lilla killen: hej, vad bra det där. Varför säger du så? Ja, vad hade han där inne att göra? Ni kanske undrar vad jag får allt ifrån. Ja, Finspång. Nu ska jag presentera våra instrumentalsolister. Här kommer Karin Dornbusch och Erik Lanninger. Varsågod. Välkommen. Karin, jag har också spelat klarinett. Ja, jag börjar med bastuba. Men det led så hemskt, jag fick sitta ut på balkongen. Och det var ju svårt på vintern då, naturligtvis. Så jag gick över till klarinett. Och så blev det gitarr till slut. Nu ska jag lyssna på Putte Wickman på konfidensen. Och när han spelade så verkade det så oerhört lätt. Vad anser man om klarinetten? Är det ett svårt instrument? Det är nog ett svårt instrument. Och jag skulle vilja säga så. Om det lät lätt så är nog Putte Wickman en väldigt bra musiker. Och det vet vi att han är. Och det vet jag att du är. Du har nämligen fått priser nyligen. Berätta. Ja, just det. Jag vann Svenska Solistpriset här för några månader sedan i Stockholm. Och sen någon månad efter det så vann jag första priset i en tävling, en liknande tävling i Basel i Schweiz. Jubel! Och applåder! Vad är det för stycke vi ska få höra? Canzonetta utav Gabriel Pierné. Varsågod, det flyger alltså Erik Lanninger. Och jag tänkte jag skulle läsa några ord som intonerade i det hela under den tid det tar för dem att göra sig i ordning. Och jag tänkte läsa så här för er. Nu söker jag lugnet och friden. Och att längta dit känns inte fel.
Det är väl så att man med tiden måste vårda sitt ankarspel och stämma sin falskt stämda luta, fast man anar att timmen är sen. Jag önskar jag vore en skuta i en av Runbergs tavlor från Ven. Tack Karin Gornbusch och Erik Lanninger i flygen Kanso Netta. Och nu ska jag presentera ett kärt gäng som jag har bakom mig, plus, som man kan tyckas kanske är ett plus i kanten. Det är de inte alls. De ska ge oss en, får jag säga det samtidigt, jag tycker det är underbart att få samarbeta med. Några positivare människor har jag, vet inte. Ja, kom igen. Alltid på gott humör, alltid på G.
Och plus ska ge oss en härlig bukett av sommarmelodier. Varsågod. Showgruppen Plus. Tack snälla ni. Jag brukar höra mig för om vi har några långvägare gäster här framför scenen. Har vi några från Kokolaforsen här idag? Ja! Idag var alla från Kokolaforsen. Några från Delsbo, en bussresa från Delsbo har vi här, det vet jag. Ja, välkomna. Passa er, de har knivar. Jag tror det var förr i tiden där, va? Det är det mest musik. Herdelin och grabbarna där uppe. Vi ska plocka fram en allsångsmelodi som har en liten intressant historia. Det är Sylvain som har skrivit den. Och en flicka som jobbade på hans kontor, hans förlagskontor, kom dit, hade fått ett annat jobb och sa upp sig. Och då hörde Sylvain, förlagschefen, säga till henne, den här flickan som heter Anna: Anna, du kan väl stanna?
Och då tyckte Sylvain att det där var en väldigt bra titel på en slager. Sidan 6 har vi den. Anna, du kan väl stanna. Anna fått ett far i min almanack. Står hon som ett ärad man. Hon dessutom fått mycket smått och gott. Hjärtat och min stora fan. När hon smiter ifrån min dubbett sjunger jag i ett. Anna, du kan väl stanna hemma hos mig. Månen och grammofonen frestar med mig. Viner och apelsiner, det har jag sett om dig. Så lilla Anna, och lilla Anna, du kan väl stanna här hos mig. Anna min som du, blir ditt fina kul. Ut i filmen sa Rola. Hon må en visit, kom i somras hit. Så vi träffades på stan. När hon reste ut på sitt besök sa jag på försök. Kom igen nu! Vilket gäng du har här idag. Så härligt. Och så många program som är kvar. Det gör mig verkligen glad. Nu ska jag presentera en kille som är känd som mycket skicklig kompositör. Hans musik har blivit väldigt, väldigt populär. Han är också populär som programledare i en grannkanal. Jag får inte nämna vilken kanal. Nej, ni får inte skall. Ja, och en underbar musikant och en artist som många av er har längtat efter. Här kommer Lasse Holm. Fiordola, quadra stazioni, marinara capriciosa, cadente lo tablì. Jag blir fascinerad, känner hunger, känner törst. Det gör mig passionerad, det gör mig fylld av lust. Pescatore, sogno, sogno. Ingenting för mig. Ge mig makaroner.
Okej, då har vi den där kullen igen. Maria Pavarotti. Maria. Pizzabagare Mats Westman. Tusen tack. Elisabeth Andersson, Lasse Berghagen och bandet. Gott att ha det här. Tack. Här får du en present av mig. Just det. Tar du den? En gammal fin Gösta Stevens Skylsevänglåt ska vi göra. Jajamän. Lasse, du jobbar ju väldigt mycket nu med TV. Hinner du ut och turnera? Du har ju turnerat. När började du turnera? Det var för många år sedan. 30 år sedan eller? Nej, men du skäms. Nej, men du har ju hållit på så oerhört länge. Jag började faktiskt turnera 1932. Nej! 63. Ja. På allvar, 63. Ja, det är alltså 32 år sedan. Ja. 33, något sånt där. Och då, första bandet hette? The Moonlighters. Kommer ni ihåg dem? Härligt. Men turnerar du någonting nu? Händer du med det? Jag var faktiskt ute på en turné förra våren med i samband med det program jag gör för en annan kanal. Då var vi ute runt hela landet och mötte otroligt mycket värme och att stå på scen och möta svenska folket är alltid en upplevelse och det är underbart att stå här igen. Det är inte så ofta det händer, men det var vi ute och körde. Du förstår hur jag har den här kanalen. Du har valt en melodi, ja. Just det. Du har valt... vad är det här för... Ja, det var en liten fjäril som kom på natten. Nattfjäril, du såg inte den. Finns det flickor? Ja, då finns det kyssar. Sidan 30. Är ni med oss? Okej. Okay. Och Elisabeth också. Och vänta. När jag någon gång på hösten 94 på marken Margareta gick som lätt man tros. Hade där en gammal båtsman tagit hyra. Ja, det var den jag gick i sånga lära hos. Kom along, kom along. Vill ni lära en gammal seg och sång? Okej! Finns det vinter på havet man kryssar? Segas utan i handen står ner. Finns det flickor, ja då finns det kyssar. Finns det flaskor, ja finns det hon som vi. Finns det kärlek, ja då finns det en boja. Och en vattnar till en av fjärran land och hennes land. Finns det hjärta, finns det en boja. Och finns det liv, finns det allt för en sjöman. Finns det vän av alla slags nationer. Fast för sina såg och kanske vilda toner. Då sjunger allesammans när vi går till port. Okej! Kom along! Kom along! Var ju det och chansen är med lite trång. Finns det vinter på havet man kryssar. Segas utan i handen står det. Finns det flickor, ja då finns det kyssar. Finns det flaskor, då finns det. Finns det kärlek, ja då finns det en boja. Och en vagn, aldrig mellan gammal land och hennes namn. Finns det hjärta, ja finns det en boja. Och finns det det, så finns det allt för en sjöman. Vänner att man känner sig så ensy. På någon från Sveriges land och hjärterönden sy. Men då sjunger man en bit som är så känslig. Att man förglömmer
till mig, kom till mig. Vi får hoppa den. Vi går vidare. Vi går vidare. Kom Bettan. Jag kommer så gärna. De är trevliga unga män. Detta är ett gött gäng. Trevliga unga män. Först ska jag ge dig en liten present. Det är nämligen så att vi har också hört att du har fått en dotter. Hon heter också Andreasen. Ta med dig den till henne från Skansen. Tusen tack. Det är Sverigedräkten. Tusen, tusen tack. Den var jättefin. Håll upp den, den är så vacker. Vad heter din dotter? Hon heter Anna. Anna, ja. Anna André. Jag, har lite, jag tänkte att det ska klinga lite mycket bra på svenska som på norska, tänkte jag. Så då blir det Anna. Gott, du får hälsa till henne. Jag ska höra. Det är inte första gången som du jobbar med Elisabeth Lassen. Det är sista. Alltså. Vi kom just överens om det när vi gick in. Det tror jag inte en sekund på. Nej, det var ju så här. 1980 i Stockholms medborgarhus så stod jag på scen och spelade med en grupp, en countryband som hette Mats Rådberg och Rankarna och heter så fortfarande, hoppas jag. Och då så hade vi spelat några låtar och då fick jag höra någon som ryckte med vixan och sa, du, kan jag få sjunga? Åh, inte en av dem, tänkte jag. Nej, så att vi fortsatte att lira sig nästa gång då. Du, kan jag få sjunga? Och tjata verkligen. Sen så tänkte jag, okej. Okay. Jag sa till Mats, Mats din tjej som vill sjunga. Vi tar lite paus. Hon kommer upp med gitarren och sjunger otroligt bra. Så att jag kallar dig till en studio i Stockholm. Och sen bad jag om det till Holland. Limousiner, rosa champagne. Gift med 4 tyska producenter. Nej, men... Det var Wenke det, va? Jag visste att det var Wenke. Fan, han blandade ihop det. Nej då. Norska. Tänk 1980 så hittar du mig. Vet du vad? Jag ska vara tacksam hela livet. Tack. För så mycket jag har fått uppleva tack vare Lasse Holm. Ge dem en applåd så mycket som de har skapat tillsammans. Som har glatt oss. Tillsammans med alla underbara musiker också. Genom alla år. Och nu ska det svänga till ordentligt. Är det det här du kallar kärlek? Yeah. Jag tar med mig den. Ja, jag håller den. Jag lovar dig. Är ni med? Okej! Okay. Bra. Vilken färg du har. Jag kan inte längre existera normalt. Ena dagen är den andra lik. Och jag har försökt att ignorera dig totalt. Även om jag vet du är unik. Känslorna som gläder är plågor för mig. Även om jag känner en längtan till dig, frågar jag och känner ett svar. Är det det här du kallar kärlek? Det här du kallar kärlek. Vill jag inte längre vara med? Är det det här du kallar känslor? Det här du kallar känslor. Är det inte någon idé? Allting som du gör är koncentrerat till mig. Du har blivit någon sorts mani. Och jag har så lätt att fascinera med mig. Även om jag inte är fin. Och känslorna som bränner är plågor för mig. Och ändå vill jag ha glatt dig kvar. Även om jag känner en längtan till dig, frågar jag om bränner ett svar. Är det det här du kallar kärlek? Oh, varje
Elisabeth Andreasson och Lasse Holm. Tiden rinner iväg. Jag får be Karin Dornbos, som är glad att komma in också. Tack för en underbar kväll, Kjellorkestern plus allsammans publiken. Jag hoppas att vi ses nästa vecka. Då kommer sin Malmqvist och Eddie Oliva hit. 20.00 alltså, nästa tisdag. Säg, hör du musiken och skratten från Djurgården och Gröna Lund? En lovsång till Stockholm i natten, från skärgården till vikar och sund. Okej! Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrar i ungdom i grönska, öarna stad, det är du. Av städer jag känner, sött och sant. Stockholm i mitt hjärta, låt mig besjunga dig nu. Åldrar i ungdom i grönska, öarnas stad, det är du. Av städer jag känner i världen, är du den stad som på tal.